Ja, det är dina skor istället, ja. Men du, jag börjar filma nu. Ska du ha på dig dem, men de är lite för små för dig att ta på själv. Nadine, kan du komma här? Kom Nadine, kom. Oj. Kom. Oj, vad du är duktig. Nu kliver jag ur, nu var det ingen roligt längre. Aj. Det var första gången idag du var på dem. Det var jaja. Vadå? Batterierna har du aldrig varit på förut. Idag. Hej! Hej! Du har en balans. Det är hemskt där nere. Nej, släpp. Hej. Nej, ja. Hej! Släpp den. Hej! Varför blev bilden så dålig nu? Nej, ja. Arga dig. Nadine. Ja, men det måste vi testa. Nej. Usch. Nej, du. Ska du göra allt du inte får nu, bara för det? Nej. Ja. Ja. Försiktigt. Hej! Försiktigt.